vad var det? Nu ska vi se Plotnikov. Där kommer Backlund och så ger han en tackling i bröstet. Ja, det där är ju inget att ligga kvar för. Ryssen så bara skriker om. Lite hjältar. Vad gjorde han för tecken där Znarok? Vad gjorde han för tecken mot halsen? Vad var det för något? Ja, det vet jag inte. Fortsätter att vara riktig skärmhetsling mellan Znarok och... De markerar och så får de domarna med sig på sin sida. Publiken med sig på sin sida. De blir... Ja, det är klart. Titta på det där. Vad är det där för någonting? Ja, det där vad är... betyder det där tecknet? Ja, det där är ju... Vad betyder... Ryssen är ju... Överdriver ju...